Hejsan! Välkommen till den här kursen om källkritik. Den kommer vara i olika delar och det här är grundkursen. Vilket förhållningssätt man ska ha till olika källor. Grundläggande frågor som man kan ställa sig angående olika källor. Och vi kör igång direkt. Om vi tänker att ni har en lärare som ber er att skriva ett arbete om Martin Luther, så är det nog säkert ganska ofta som ni får följande kommentar. Att läraren anser att det är mycket viktigt att ni är källkritiska och att ni ska motivera era källor. Varför de är trovärdiga och varför de är relevanta. Är det här bara tomt snack och onödigt jobb för er som elever? Nu är ju jag själv lärare, så självklart tycker jag inte att detta är onödigt. Och jag ska göra mitt bästa för att förklara och övertyga er om varför det är så viktigt att vara källkritisk. Och det första man måste ta reda på är ju, vad är en källa? Vissa elever är kanske lite förvirrade och undrar, vad är en källa? Är det bara det som står på internet? Och det ska jag förklara. En källa är all typ av information. Till exempel då hemsidor på internet, som är det vanligaste sättet för elever idag att söka information. Men det kan också vara filmer ni ser, texter, vittnesmål, föreläsningar, byggnader, kvarlevor. Kvarlevor är sånt som finns kvar från historien. Till exempel gamla byggnader, fossiler, gamla texter och så vidare. Det är också bilder som är information, som är källor. Så alla de här källorna är liksom olika. De ger olika information och de ger dig kunskap. Och då måste du som mottagare av de här källorna fundera kring om de är trovärdiga och relevanta. Vad är då källkritik? Jo, källkritik är att man kritiskt granskar information för att ta reda på om du kan lita på källan och om den är trovärdig. Vi använder den varje dag, den här förmågan, då vi väljer vem vi ska tro på. Till exempel massa länkar som alla delar med sig av på Facebook, val av skola och program. Och varje gång du läser en bok, tittar på nyheterna, tittar på webbsajter, lyssnar på personer, berättelser, så gäller det att ha ett sätt att tänka kritiskt. Du blir påverkad eller utsatt för påverkansförsök hela tiden. Vart du än vänder dig, i skolan, på stan, hemma och på internet. Alltså alla källor har en avsändare och ett budskap. Ibland får man svaret av elever att ja, men det här är ju jätteenkelt. Klart jag fattar om någon försöker lura mig. Så kan det verka. Att det är självklart. Men det är inte riktigt så enkelt. Många tror att de är källkritiska och lätt märker ifall de blir lurade. Men vi matas av otroligt mycket information varje dag. Och det är svårt att vara kritisk hela tiden. Men det finns några enkla frågor som man kan ställa sig själv för att få en bra grund i hur man hanterar och tar in informationen. Jag ska visa en liten checklista. Det här är grundläggande källkritiska frågor som gör det lättare för dig att förhålla dig kritisk och inte bli lurad eller kanske manipulerad. Vi ska gå igenom varje fråga en i taget. Om vi börjar med vem är avsändaren, så kan det ju vara olika sorters avsändare. Vem står bakom informationen? Det vill säga, vem är källan? Vem står bakom den? Vem vill sprida den källan? Är det till exempel en organisation? Är det en myndighet? Är det ett politiskt parti? Är det en privatperson? Eller är det en expert? Man kan till exempel fundera på, finns kontaktinformation? Kan man ta reda på mer om avsändaren? Har man läst någonting annat av den avsändaren? Är personen kunnig? Till exempel skillnaden mellan en privatperson och en expert. Så en expert kan man ju ofta då se andra saker som den har skrivit. Det behöver ju inte betyda att man håller med eller att det stämmer. För det kan vara en person som skriver som en expert men som har ett väldigt tydligt syfte. Att man vill påverka och den personen är övertygad om någonting som du själv inte håller med om.
Men då är det i alla fall lättare att ta ställning till vem avsändaren är. En privatperson däremot är det väldigt mycket svårare, för den har ju liksom ingen... Det är inte lika lätt att hitta andra saker som den privatpersonen har skrivit om, och man vet inte om den personen verkligen finns i verkligheten. Det kan ju bara vara ett påhittat namn. En annan fråga som man måste ställa sig är: vilket är syftet? Är syftet att sprida information? Är det att skapa debatt? Är det att sprida en åsikt? Är det främst att tjäna pengar? Eller kanske att bara att använda eller göra reklam? Och det kan finnas dolda syften. Det här är väldigt svårt. Till vem vänder sig webbplatsen? Är det till allmänheten, experter, till barn, till kunder? Så att vi kan ta ett exempel här. Den här sidan till exempel, som handlar om Djungelskolan i Höllviken. Och då ser man ju ganska snabbt här att den här sidan är ju tänkt som information. Det står om hur många elever det går på skolan, det står om julavslutningen 2014, det står om hur man ska göra för att logga in och sjukanmäla elever och så vidare. Den här tar ju inte ställning på något sätt, och den ger ju en viss typ av reklam här, att vad det är som erbjuds på Djungelskolan. Men främst är det, har den som syfte att informera. En annan typ av hemsida är den som ni ser framför er, och här är syftet lite svårare. Om vi tittar på den här sidan så ser vi att det står Pers reseblogg. Och den ser ju proffsigt gjord ut. Det är ju en blogg, och en blogg kan ju vem som helst göra. Här förklarar då Per vem han är och var han kommer ifrån, och att han ska göra en resa i världen för att studera olika geografiska element. Och den här ser ju proffsigt gjord ut, och det är bra text, och man ser kartor här var någonstans han ska och var han bor någonstans. Den här bloggen är helt påhittad. Det finns ingen som heter Per, och det finns ingen som har gjort exakt den här resan som står här, utan det här är bara en bluffsida. Så att det är lätt att tro att bli lurad för att den ser proffsig ut. Syftet är ju egentligen här att berätta om en resa, men den här informationen stämmer tyvärr inte. Så att tänk igenom vad syftet är och om man verkligen kan lita på den. Det är till och med så att man har lagt in kommentarer här, och även de här kommentarerna är faktiskt påhittade. Vi ska ta ett annat exempel. Om vi gör ett exempel att ni ska göra ett arbete om tro och hur tron står mot Darwin. Och då får man ju upp massa olika länkar här från Bibeln och om kristna hemsidor och om nyhetshemsidor. Och jag ska bläddra ner lite till en annan sida som tar upp det här ämnet, som kommer på första sidan om man skriver tro versus Darwin. Bläddra ner här så kommer vi till den här. Detta är också en blogg. Och här kommer frågan: vad säger judendomen, kristendomen och islam om evolutionsteorin? Och här finns det då 19 kommentarer. Som ni ser så handlar det om Djungelskolan, de har gjort en blogg. Och på den här bloggen så är det då olika religiösa personer som har skrivit, till exempel då en judisk kantor, det är olika imamer, det är olika präster som då har försvarat sin tro och vilken ställning man tar gentemot skapelseteorin till exempel, och evolutionsteorin. De här personerna kan ju stämma. Det kan vara riktiga personer, det kan vara riktiga präster, men det är ingenting som säger att det här faktiskt stämmer. Så i så fall får man ju kolla upp, se ifall det finns någon imam som heter si och så, och om det finns en präst som heter så, och söka efter det på internet för att man ska vara helt säker på att det faktiskt stämmer. Så det finns olika sätt att man måste vara kritisk från början, speciellt mot det som skrivs på internet. Är källan då trovärdig? Här handlar det mer om att man får använda lite sunt förnuft. Vilket intryck får du av källan? Finns det många slarvfel? Känns den proffsig? Kan du se
Kan du se vilka referens, vilka källor de har använt? På Wikipedia kan man göra det till exempel. Man kan se vilka referenser de har använt. Kan du jämföra informationen med andra källor? Det är också ett bra sätt för att inte bli lurad. Och vi kan ta exemplet här. Att man tar ett ämne och så kan man läsa olika källor. För skulle en av sidorna vara fel så får man ju ofta det rätta svaret av någon av de andra. Här är ju till exempel en händelse. Då är det bra att läsa olika dagstidningar för att se ifall de skriver samma sak. Det här exemplet är ju också om man ska söka ett arbete om djurförsök. Så är det ju inte bra att bara söka fakta från de som är emot djurförsök. Utan det gäller ju att även söka fakta från till exempel läkemedelsbolag. För att se vad de säger om saken. Då får man en mer allsidig bild av samhällsfrågan. Så att man inte bara läser det som tar ställning för en av sidorna. Så alltså det här är checklistan som man ska ta reda på, eller när man ska använda sig av olika källor. Vem är avsändaren? Vilket är syftet? Är källan trovärdig? Vilket intryck får du av källan? Kan du jämföra med information från andra ställen? Det är bra grundläggande frågor. Och det här var första delen av den här kursen om källkritik. Och i nästa del så kommer jag ta upp olika källors styrkor och svagheter. Jag kommer ta upp böcker, söka på internet och tidningskällor. Tack för mig. Hej då!